Den här har helt klart det mest värde för pengarna på marknaden idag. I kvar. Och den här är för dig som helst vill ha en elektrisk kvar. Och bara köra ner kaffe. Där, sätter på locket. Sen så startar den. Hej och välkommen till Kaffe Sverige. Jag heter Fredrik Alpstedt och jag startade Kaffe Sverige för att vi vill med hjälp av videos, intervjuer och event öka kunskapen om kaffe i Sverige. Det bästa rådet som vi kan ge någon som precis har börjat med kaffe är att köpa en kaffekvarn. Och jag står här just nu med 2 perfekta kaffekvarnar för dig som är nybörjare. De här kaffekvarnarna är de som ger bäst värde för pengarna. Vi börjar med den här handkvarnen från Timor. Det är en Chestnut C2 och den här har helt klart det mest värde för pengarna på marknaden idag. Den rymmer 25 gram men det tar ungefär någonstans mellan 30 sekunder till en minut för att mala 25 gram. Så är du ute efter en handkvarn, så är det den för det. Du ändrar malningsgrad här i botten genom att skruva bort kaffebollen. Så vrider man enkelt här nere. Så fyller du på det här. Du tar bara kaffet och kör det rätt ner i kvarnen. Men som vanligt så rekommenderar jag att du använder en våg innan. Sen är det bara veva. Med C2an så kan du göra allt ifrån Aeropress till Franspress. Den klarar alltså inte av espresso. Det gör inte heller nästa kvarn som är Vilsa Svart Arom. Och den här är för dig som helst vill ha en elektrisk kvarn. Du ställer enkelt in malningsgraden med Vilsa Svart Aroma. Det är bara att vrida här uppe på hoppen så kommer du ställa in den. Och med den här Vilfas kvarnen så kan du också göra Aeropress till franspress. Alltså ingen espresso, ingen av de här kvarnarna funkar för espresso. Så med Vilfan så fyller du väldigt enkelt på kaffe här i hoppen genom att bara köra ner kaffe. Där, sätter på locket. Sen så startar den här nere på knappen. Den har också en bra timerfunktion här som gör att du kan mala den mängden kaffe du vill ha om du då inte föredrar att väga kaffet innan du ska mala det. Vad kostar det då att köpa en av de här kvarnarna? Idag så kostar en C2 någonstans runt 1000 kronor. Jag har sett den från 950, kanske 800 någonstans. Men räkna med 1000 kronor och en Vilfa Svart Aroma går på någonstans mellan 1000 kronor till 1200 kronor idag. För dig som är nybörjare så är det här de helt klart bästa kvarnarna att börja med. Frågan är bara om du vill ha en handkvarn eller om du föredrar en elektrisk kvarn. Känner du att du har fått värde av den här videon så prenumerera på kanalen, sätt en tumme upp, dela den med dina kompisar och kommentera nere i kommentarsfältet om det är någonting du undrar om. Tack så mycket för idag. Hej!